Idag ska vi köra Fortnite igen. Jajamän, det är jag som håller det här introt. Du sa att du inte hade tid att göra introt, Emil. Du sa till mig innan, Victor, kan du göra introt? Jag har inte tid just nu. Nu ser du ju att du har tid. Så här. Du behöver inte säga mycket alls. Allt du behöver säga, Emil, är att nu ska vi spela lite Fortnite. Vi kommer köra två matcher. Två matcher som är superbra. Två matcher som vi kanske vinner till och med. Det är allt du behöver säga. Du behöver också säga i slutet på den här videon, det kommer något sjukt ske. Det här är bäst att prata om någon som gjort det. Varför ser du arg ut för? Jag är med att köra Fortnite. Det kommer att vara två matcher där det kommer att gå. Och det är jättebra. Scared little boy. Vad är procenten, Victor? Att vi vinner? Ja. 63% tror jag. 100%. 100. Nu tar vi det. Åh, Joel! Vet du vad jag tittar på just nu? Du, jag ska ha det där! Emil! Det var ett lightsabers. Och det är inte vilket lightsaber som helst. Det är Obi-Wans! Det är Obi-Wans. Emil! Emil, kan jag få det? Kan jag få det där lasersvärdet? Det enda jag vill med mitt liv är att få det där lasersvärdet. Joel, kolla här. Ja, ge mig det till! Ge mig det till! Ge det till mig! Och Joel, kolla här bakom dig, Joel! Vem är det? En banan. Emil, kan jag få ladet? Okej då, Joel. Ja! Får det. Nu är de här ju! Alltså, jag blev ju direkt typ dödad. Jag är inte död, men jag är nästan död. Nej då! Döda dem här borta. Victor, har du sett vad jag har? Där. Fuck. Nice. Bra. Okej. Joel, vill du bestämma vart vi ska? Mm. Okej, men då tycker jag att vi ska ta en liten bil. Den här flådiga kärran. Victor, står du ovanpå? Du kör åt andra hållet. Victor, du håller koll på vad som händer. Ja, jag håller koll. Ingen fara här. Ingen fara. Stopp, titta här. Titta här. Åh, jävlar. Wow! Ja då. Här är The Fireflies. En bil framför oss. Nej. Okej, hela mig, Victor. Ge den till bakom oss. Just över. Just över. Stäng. Nej, kom igen, ladda då. En annan. En till. Skjuta, Victor. Han är Master Windows lightsaber. Gäng ammo på något vapen. Emil, hela mig. Men Joel, du måste först ta honom. Ja, men du har ingen, du kan inte göra mig, Emil. Jag har vapen nu. Bakom dig. Ta honom, Emil. Kom igen. Ja. Eller? Ja! Ja då! Ägda! Radera era systemfiler. Ja, gå in på C. Men ska vi ta deras bil nu? Den var fan nice. Röken, alltså röken, den kommer ju. Hoppa in i bilen! Varför kan jag... Joel, vad gör du? Hoppa ur, Joel! Ja! Joel! Jag kör ju så fort jag kan! Joel! Var ska vi? Joel, vart är du nu? Jag vet inte. Jag känner att vi kan vinna den här gången. Ja. Oj, det är någon här nere. Kvar. Det var någon som sköt mig härifrån. Okej, jag är här med dig, Emil. Ja. Här är de. Okej. Känns som det här vapnet är skitdåligt på lång distans. Alltså, han märker ju knappt att jag skjuter på honom. Jag måste... gradera din dator! Ta den dator och sur ut i dina fönster, du är sämst! Jag till där. Här nere. Är det. Framför mig! Ja! Radera datorn! Dra åt helvete du! Radera allt i C! C32! Det är fångsgruppe på kullen. Ja. Fuck, vi är i jättedålig position. Ja, men vi måste fly. Har ni dragit helt? Nej, jag ser Victor. Men jag är fortfarande här vid dem. Kom tillbaka! Jag kommer. God. Oh shit, de är där uppe. Ska vi upp dit? Det är en här nere också. Jag flankar den här. Oh crap. Han är här. Okej, är han framför dig eller? Där! Nej. Han är här! Ja, nice! Snyggt! Lasersvärdsmannen! Det är 20 spelare kvar nu. Okay. Tänk om vi tar det här alltså. Hur många har ni dödat? Jag har dödat 19. Jag har dödat... Joel har dödat 2. Två. Jag har dödat 7. 7? Men det är bara för att du tar alla killsen jag har tagit nästan. Ja, det är sant. Det är inte typ. Oj, de skjuter på oss. Vart? Där är vi. With the windmill. Ja. Kom igen. Nice. Joel, sluta! De ser oss, nu skjuter sådär. Va? Vi försöker bara få lite fart av vår excitement. Vi kommer ju fan vinna, det är 5 kvar. Det är 2 stycken kvar. Vi 3 och 2 till. Är det så? Ja. Vi måste vara tysta nu. Tyst. Vänta, jag måste. Vadå?
Nej, Viktor! Inte nu! Jag kan inte hålla inne längre. Viktor. Snälla, Viktor, nej. De kommer höra oss. De kommer höra oss, Viktor. Nu gör vi det här. Nu vinner vi. Oh my god! Det är någon där! Vart är de? De skjuter typ... Ja, från taket över det blå huset! Efter de campar! Ja, där. De campar ju för fan! Jag kan skjuta långt med min automatvapen. De har sniper. Ah, crap. Jag är downad. Kom. Jag är downad. Okej, hur ska vi göra nu? Hur ska vi göra här? Nej. Stå still. Ner här. Är de i cirkeln? Ja, det är de. Ah, fuck. De kommer. Jag är inte hela den. Han är på trädet. Nej, nu kommer de. Crap. Nej! Nej, jag är down. Jag är ner också, Victor. Allt handlar om dig nu, Victor. Du kan vinna det här, Victor. Kom igen, Victor. För helvete, Victor. Joel, kan inte du sjunga hela den låten så hoppas vi att någon kan göra en remix. I got a feeling that tonight's gonna be a good fortnight. And that tonight's gonna be a good fortnight. That feeling. Kan någon klippa ihop det där, göra remix? Emil? Ja? Jag såg att du hade fått tag på ett grönt lasersvärd. Det har jag inte. Victor? Ja, här. Victor. Vet du vad? Här. Victor, titta på mig. Riktigt detta bobba. Wow. Emil, ja, klippte min kamera till klipp. Wow. What a big man you are. Okej, ska vi röra oss hitåt eller? Det känns som att det borde vara folk här. Bounty started. Protect Victor Bear. Oj, jäklar. Oj, jag är ute. Jag visste inte att det fanns bounties i det här spelet också. Ute efter mig, Emil. Hjälp. Hur plockar man upp bounties? Vi måste plocka upp bounty. En bounty på någon annan. Okej, just nu är fretten låg på dig, Victor. Fret level midnight. Joel, kommer du försvara Victor om de kommer? Nej. Jag har gjort det för dig. Alla dagar i veckan. Nej, det hade du verkligen. Är det någon skjuter eller är det är någon som skjuter här? De är nära, de är typ här. De är här. Vadå? Här. Vad jag markerat? En är downad, en till där. Nu är han också död. Victor, du låter den där chaggen vara. Ren. Jag tog den. Ja. Det här vi har, men. Det här. Nej! Ja, jag men. Men Victor, jag har sån här. Vi kan göra sån här först. Och nu, där. Inte den. Nej, Victor! Oh. Vi hade ju redan jättemycket. Nu får jag 100 ju. Ja, och nu har jag ju... Nu är liksom, men jag, men jag har ju inte 100. Du får sluta tänka på dig själv bara. Jag hade ni 0 eller? Nej, men jag hade inte... Nu var jag 100. Nu är jag 100. Allt det här är waste. Ja, nu är det waste. Nu är det faktiskt waste, Victor. Det här är waste. Alltså, ni är dumma. Vänta, jag tror man plockar upp bounty här. Aha, bounty. Ska vi ta bounty eller? Eliminate this player. Så. Okej, vänta. Så någonstans på det här gula området här så är vår bounty. Hallå! Kom igen då! Dyk upp bara! Hallå! Jag klarar mig! Survivor! Grattis, Victor! Vart är någon? Vart då? Okay. Det kan inte vara vår bounty. Det kan det vara. Den är utanför, ser ju. Det är någon i... Det är någon här i ju! Oh my god! Det är någon i... Där! Där är de! Ja. Snyggt! Det var vår bounty! Vet du vad? Jag tror att jag dödade den där. Jag fick ett kill! Vänta, någon skjuter på oss. Spring! Där har vi... Här, framför mig! Ah! Emil! Hjälp mig! Jag skjuter. Nej! Ja! Nice! Ja, jag dödade den med lightsaber! Yeah! Ingen trodde! Alla bara, nej Joel! Jag trodde aldrig kunna ta den med lightsaber. Jag tänkte faktiskt också. Jag tänkte inte du skulle klara det. Men sen... Vad händer sen? Jag reser mig. Ska vi röra oss in mot cirkeln sakta eller? Ja. Ska vi ta en bil? Nej. Men du och dina bilar. Bilar är fett tråkiga. Det är ingen tycker om att ha bil, Joel. Hallå grabbar, här kommer jag. Nu kör vi. Nej. Oh, I'm a truck driving man. I'm a truck driving man. Oj, förlåt, körde jag på dig? Ja. Emil, kära. Du har en bounty på dig, Emil. Jag har en bounty på mig. Emil, ska du in i min truck här? Ja, men... Vänta, ska vi försöka ta så nära bountyn som möjligt? Vi ska få så högt frett som möjligt. Aj, Joel, vad för helvete! Ska vi bountya de som bountyar oss? Driving ja. Okej, vänta. Nu Joel, nu är det fan bra att vi har din bil. Va? Så stanna här så kan vi hoppa in i bilen, Joel. Ja. Och kör nu till så att frettet blir högre. Viktor är inte med. Är han bra? Vad? Inte lätt. Hoppa in, Viktor. Kommer dö! Nu är den högre. Bra. Mer åt här hållet. Kör rakt hitåt då. Nu är den jättehög. De är här någonstans. Ja, där fick den slut på fuel så att vi har inget val. Okej, bra. Vi ska bountya the bounty. Nej, här är de. Här är de. Vadå? Vart? De är här, jag markar. Okej, så kommer. Här. Oh shit, det ligger ju för fan folk här. Yes.
Ja, vi dödade det Bounty. Ta det! Nice! Ni ser oss än! Addera C32! Oh my god, vi borde inte få spela Fortnite. Gud, du går och kör lite Roblox eller någonting. Det är för bebisar, det är det som är grejen. Vad är det du säger, Joel? Att Roblox är för bebisar? Alltså det är, Nej, det är på riktigt liksom så här, typ 5 månader som kör det. Så här, nu är det 18 kvar. Alltså, det kan gå nu. Alltså om vi kör, fokuserar nu så kan vi gå. Vi är typ mitten av cirkeln. Ska vi vara upp på taket här typ, eller? Om ni bara kan försöka så tror jag att det är chill. Alltså, jag har aldrig försökt hårdare. Vad är det här för e-cyklar? Jag kan se lite folk här borta. Här borta. Solen går upp. Det är vacker morgondag. Alltså varför träffar inte min sniper? De åker med en motorbåt där nu. Ja, de är nära nu. Då. Där. Ja, där är den. Okej. En annan. Ta det. Typiskt. Kom igen nu. Åh nej! Jag är down. Okej, ta den. Ja. Vi måste vara beredda på att de inte kommer upp här nu också. De är precis här under. De vill sippa upp nu. Okej. De är här i hålet. Jag tillåter dem inte gå fram dock. Okej, nu är vi. Det är 7 stycken kvar. Vi har en väldigt fördelaktig position här. Där. Snälla, låt oss ta hem det här. Oh my god. Jag ber. Åh, jäklar! Han är uppe! De är lade svärd! Jag springer! De har lade svärd! Efter mig! Skjut honom! Ja, jag gör det! Ja! Nice! Fick ner dem. De håller på att ta sig upp här med zipline också. Okej, de är längst ner. Oh my god. Det här är äckligt beteende av oss. Nej, men vad fan ska vi göra då? Nej. Vi vill ju vinna. Jag håller koll på andra uppfarten så ingen såhär. Snyggt. Han är uppe. Nej! Hej, kom in. Bra. Sämst! Oh, snyggt. Är det någon av er som har... Bakom oss. Jag hoppar ner. Är det någon av er som har själv? Jag måste. Nej. Alltså det är 3 kvar utöver oss. Eller hur? Nej, 2 kvar. 2 kvar. Oh my god. Vi har fördel nu. Exakt. De är här. Vart? Okej. Okay. Oh, kom igen nu. Låt oss bara vinna det här. Kom igen nu då. Alltså det är ett råttigt beteende av dem. Alltså otroligt. Vad tråkiga de är. Ja, som det är supertråkigt verkligen. Att det ska behöva bli så här. Ja. Kör spelet rätt. Nu är du händer alltså. Eller vänta. Jag är typ nästan i cirkeln här uppe. Nej, jag är ner. De är här. Nej! Emil! Nej! De är här! Hoppa ner! Hjälp mig! Är det Davlan? Kom igen, ta han då, Joel! Ta han! Victor, ta han honom! Nej, Joel, du skjuter på mig! Joel! Va? Jag sköt på... Hej där. Jag tänkte bara komma hit och berätta lite vad som faktiskt hände alldeles nyss. Om vi kan backa tillbaka bandet lite så ska jag gå igenom det här. Lugn och ro. Stopp, det blir perfekt. Det som händer här då är alltså att Emil fuckar ju upp totalt och blir dödad nästintill direkt. Viktor följer tätt därefter och gör bort sig helt totalt. De är nästan helt att anklagas för det som nu händer. Jag hoppar nu ner och det verkar som att jag riktar mitt vapen mot Emil här och lägger några skott. Men det är ju bara för att jag vill påpeka hur dålig Emil är och urusel och har gjort bort dig totalt. När jag väl har gjort det så vänder jag mig om till den här personen och ska skjuta ihjäl honom. Vilket jag tror är den sista personen eftersom han är downad. När jag väl skjuter på den downade personen så blir i sin tur jag skjuten i huvudet och på så sätt vinner fienden. Det är absolut inte under några omständigheter mitt fel att vi förlorar. Tack för mig. Hej då. Vad var du på med? Nej, jag skulle bara förklara lite. Ljuger du för tittarna? Nej. Så du gör de här green screen videosarna? Nej, jag tänkte bara lägga in och förklara. Det här var ju det som hände, Felix, eller hur? Alltså, man vinner ju när hela teamet är downer, så borde ju från början fatta att du inte behöver skjuta på någon som är downad utan någon som... Bryt! I got a feeling that tonight's gonna be a good Fortnite. That tonight's gonna be a good Fortnite. I got a feeling. That tonight's gonna be a good Fortnite.